Aura High Five is proudly presented by Carlsberg and brought to you by the High Five Friends, HTC, Extreme, SkiStar Aura, and Pepsi. After 10 years of competition and entertainment in Verbier, we are proud to bring you 2 days of action-packed races and after-ski. Ladies and gentlemen, this is Aura High Five by Carlsberg. Jag försöker vara sympatisk och säga Oskar Kjellin då, men jag menar, jag bor ju inte i Sverige, du behöver inte vara så svensk, du behöver inte vara sympatisk heller, så att jag säger mig själv att jag är favorit. Alltså jag tror ändå att Jessica är lite favorit. Hon har ju kört den här sorten någon för, så säger hon lite mer van att hoppa än vad jag och Maria. Det är inte så ofta man får vinna, så det är kul vad det än är. Snubbla på målsnöret, det var 3 poäng som fattades, men Per en värde vinna, stark hela. Det är lite tur och lite gammal talang och så vidare. Väldigt gott stöd från mina goda vänner på bygget också som har hjälpt att plocka av skidor och sådär. Nu ska vi på afterski här uppe.